Hej och välkommen, det här är nyheter från VK. På bråkdelen av en sekund förändrades Umebon Sofie Wennbergs liv för alltid när hon fick en våldsam rundspark i ansiktet på sin första Take match på elitnivå. Sofie var nästan färdigutbildad läkare, men istället för drömjobbet väntade sex och ett halvt års sjukskrivning med konstant huvudvärk, grava sömnproblem, synrubbning och en bestående hjärnskada. Idag, nästan åtta år senare, arbetar Sofie 50 på kommunen och föreläser. När det blir för mycket intryck för min hjärna, då slår den nästan av. Eh, och jag, för, till en början så kunde jag inte se på tv, läsa tidningen, jag kunde inte handla. Jag kunde inte eh, gå rakt, jag kunde krocka med dörrkarmar och med möbler för att jag såg så dubbelt. Men ju längre åren gick och ju mer jag lärde mig vilka situationer som funkar och vad som inte funkar och lärde känna mina egna signaler. Så desto lättare blev det för mig att hitta en framkomlig väg. En alternativ badplats, utkikstorn och naturliga lekplatser. Det är några av idéerna för Bölesholmarna från studenter på samhällsplaneringsprogrammet vid Umeå universitet. I år ska Lundabron, gång och cykelbron mellan Lundåkerna och Bölesholmarna bli klar och området ska därmed göras om. I slutet av december släpptes filmen Ivnit på Youtube. En film i en serie för samiska barn regisserad och producerad av Lycksele-dottern Ann Holmgren. Tanken är att barnen med hjälp av filmerna ska få chansen att lära sig exempelvis färgernas namn på samiska. Björklöven gästas ikväll av Timrå och tränare Marcus Åkerblom säger sig veta vad som krävs för att få ett framgångsrikt resultat. Mer om det i Nedsläpp. Nu tackar jag för mig. Ha en riktigt trevlig helg.